Hej, hej muggen. Nu sitter vi på en liten rundvisning hur det går till här hos mig. När vi inte har något liv. Här leker Danne med Liam. Och där sitter min systers pojken och har absolut inget liv alls. Och där sitter Jenny med rösten. Ingenting alls. Och där har ni min hund som vill gå ut. Så man sitter här och tittar en vanlig dag det går till så ser det inte väldigt intressant ut. Alla trollboll. Så, nu får vi ta det lugnt. Ikväll ska jag just göra inlägg. Jag gör det senare. Jag ska kolla på Johan Falk. Jag ska tydliga för din barn. Jag har precis bajsat. Ja, han har bajsat här till Johan. Och där ska tumpa själv. Och Liam. Och Jenny. Ska vi gå till morsan? Det händer runt särskilt mycket här hemma hos mig. Oj, oj, oj. Jag vill inte se alla sopor. Ingenting händer hemma hos dig. Nej, så alla sopor till färg bara hemma. Vad blir det då? Nej, det har vi tagit faktiskt. Vi har kommit på något ämne till ikväll. Som sagt, men det kommer. Tidilu! Jag såg dig, Jenny. Jag såg dig. Liam! Kom ja! Ja, ja. Så här går det till i alla fall. Hoppas ni har roligare än vad jag har. Det kan jag inte hoppas. Nu ska jag gå och göra lite te. Kan ni säga hej då? Hej då! Hej då, bloggen! Jenny! Hej då, bloggen! Jenny! Du Jenny, så hej då!